Fan, respekt. Kan jag få ett flygblad också med kräftor? Returar. Tack. Okej, men vi börjar komma igång nu. Okej, fan, det är lönt. All right, det blir svärt. Fan, vad coolt, okej. Att snacka på den jävla journalisten. Fan, jag vet inte vad snår det. Åh, kul. I hate them all. Lite spex och lite allvar. Tjusas det att testa gränser? Va? Testa gränser? Vilka gränser? Vad som är tillåtet. Vad som är passande, vad som är... Vad menar du? Du menar typ att jag är en revolt eller vadå? Liksom, vad är det du håller på att försöka säga för någonting? Jag bara ställer en fråga. Vadå testa gränser? Hur skulle du se dig på något aktiviteter? Som då är föräldrar, skola, managers, skivbolagsfolk. Är det svårt att samarbeta med dem? Eller tycker du att du ska styra dig? Nej, men jag tycker liksom att, det verkar som att alla försöker ändra på mig liksom hela tiden. Så här, typ som jag gick i skolan. Så alla bara försöker ändra på mig. Alla bara förtvivlar det och liksom nu liksom. Men skit i skolan. Grejen är, du har inga frågor att ställa. Jo, det har jag. Nej, du har du inte. Jo, det har jag. Nej, men du snackar om skolan och sådär. Jo, men det är väl intressant. Bakgrunden där. Kul alltså. Vem till? Absolut! Varför inte? Jag har lärt mig någonting. Det är skönt. När börjar du röka? Gammal. Ja, 14. Är ni också intressant? Ja. Jag tror vilken skostorlek jag har också. Ja, vad har du skostorlek? Nej, men vad fan! Gud vad du bara är trevligt. Okej, next question. Vilka punkt var du ska sig hemma? När började du känna att du inte kunde vara den du ville vara? Vad var det du ville göra då som inte var accepterat? Nej, men det var såhär, typ såhär. Det var såhär, min uppväxt, min barndom. Ja. Nej, vadå? Farsan ville gifta bort mig, det är akut. Var han nära lyckad? Nej, absolut inte. Men jag stack ju därifrån, så var det på rap-tävling. Mm. Det är väl inget för dig, hur många gånger har du skrivit det? Ursäkta mig. That's yesterday's news, honey. Okej då, snacka då, fråga! Låt oss säga att du gjorde en film om ditt liv så här långt. Av mitt liv? Vad skulle den heta? Den ska heta mina bröstvårtor i Siva. Nej, jag skojar bara. Nej, du kan inte. Nej, nej, nej. Våldtäcknat såklart, ja. Våldtäcknat. Nej, en sak skulle veta. Jag är faktiskt min fru i mitt hjärta, jag ljuger aldrig. Är du troende med sig? Troende, men jag är full sån. Kan jag repa det vad du kruser? Jag har väl ett eget val? Nej, men va, alltså, jag är född sån. Vad har du för ursäkt? Eller du kanske är född i en container, jag vet inte. Ja. Jag skojar bara med dig. Next question. Är du temperamentsfull? Temperamentsfull? Mm. Blir du lätt arg? Det är det jag menar. Tänder du lätt på sånt? Om jag tänder? Mm. Och hur yttrat är din argsynhet i sånt? Åker på slim till väggen? Nej. Eller sitter du lugnt ner och pratar? Jag tycker jag är ganska rättvis så liksom i mitt temperament. Jag blir inte arg för ingenting liksom. Håller du med om att all reklam är bra reklam? Oavsett vad som skrivs? Faktiskt press liksom. Jag sitter bara som en dum jävla kota bara på dumma jävla frågor. Men vad ska jag göra? Min advokat sa att jag ska göra det. Bryta ihop. Eller krypa. Vad du tror inte på mig? Nej, jag vet inte. Jag har träffat dig privat. Vad jag tror det. Färdigt. Jag lever för publiken. Jag skiter i er. Men jag är lite förbannad på er. Ni ljuger också. Där går gränsen. Okej. Vi fann ut att vi har lite uppdrag och chockerar lite. Är inte huvuden den enda i sitt slag? Det är inte kul, för det är synd om min stackars familj som ska behöva läsa all den här skiten. När jag fick mina syskon. Har du kontakt med dem? Va? Möts ni ofta? Nej, jag får inte träffa dem. Jag brukar skicka till tempet till dem, men mina föräldrar kastar ut dem från fönstret. Hur fan känns det? De måste vara helt knäckta. Ja, men det är religion, det är fakta. Säkert av det. Men delar de din farsas åsikt? Dina egna syskon? Eller de?
Nej, jag tror att det finns de här typen av muslimer som kom in på 60-70-talet liksom. Men liksom, det spelar ingen roll, för deras barn, liksom, de tillhör liksom, den här generationen. Mm. De, eller fucking negrer, eller vad fan de är, eller skinheads. Det är liksom lite samma skit, förstår jag? Det är skitbra. Men hur mycket går det här? Måste ni med du? Oj, jag kan stå här. Men jag kommer bli utkastad nu. Jag kan inte stå så här. Hallå. Men darling, jag stå hallå. Det var fotografen som satt på bordet. Nej, så är det inte fotografen då? Nej, alltså, det är inte fotografen. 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 Det är inte fot